Hvor det er bedst med rødgløder? Det bästa med Rögle, det är att det är en enda stor familje. Det har varit så mycket motgångar och då stärks man och då gör man det tillsammans. Och det har blivit så mycket kärlek och nu går det ju jättebra. Och ja, det blev ju så som jag sa innan att man kom in i det och man tyckte det var roligt. Sen blev det ett kompisgäng. Det var när vi startade AIA, India Lailen Army. Och det var slut 89 ungefär. Och då blev det att man umgicks om helgerna. Man umgicks när man åkte på match. Och det sitter ju rotat i hjärtat. Och sen har det ju fortsatt. Och alla de flesta av oss har både familj och barn och hit och dit. Men... Och vi samlas, försöker vi samlas i alla fall en till två gånger om året numera, trots allt.